Mit der Schicht, ja. Das kann man sagen. Svetten gammal ut för sig. Vi ska dra in dörrarna sen. Källarplan. Det låter som en gammal TV. Mm. Jäklar vad det gungar. Jag känner det. Åh! Åh, fy fan. Åh, gud vad hemskt. Plan 4. Trycker på B bara. Det där var du. Det där var inte jag. Inte det heller. Det där var du. Bottenplan. Ah.